Kriston Mikko, det värmländska originalet på dansrestaurangen Sundgrund och inspirationen bakom dansbandet Rolands huvudkaraktär är död. Det var under SVT-dokumentären Får jag lov? från 1996 som Robert Gustafsson fick syn på han som skulle bygga karaktären Roland Jäverup och leda bandet genom nationell framgång. Han var alltid snäll, trodde gott om alla människor. Han sa aldrig nej. Man kunde lita på honom. Så beskrivs han av sin mamma, Laila Mikko, som fann sin son medvetslös efter en hjärnblödning i hemmet. Kristo Mikko blev 54 år gammal.